Säg Ellen, du är bra. Ellen, du är bra. Det finns inget fel på dig, du är bara lite för fantastisk. Det finns inget fel på dig, du är bara lite för fantastisk. Men det är faktiskt sant. Felet finns alltid hos mobbarna, inte hos dig. Nu tycker jag vi visar dem. Vi går till festen och visar ingenting kan knäcka Ellen. Ingenting kan knäcka Ellen. Ni ser vi på film. Okej. Vi kan fixa efterrätten. Sofias mamma är konditor och vi har 650 euro att bidra med från talangjakten. Okej, vi gör festen tillsammans. På ett villkor. Villkor? Vad är det för villkor? Att inte Ellen får komma. Varför får hon inte göra det? Vi säger så att skolan mår mycket bättre än då Ellen inte är här någon mer. Okej. Malin. Ja? Du gick på möte igår. Det gick bra. De sa att vi får ha fester med dem om inte Ellen kommer på dem. Varför det? Jag vet. De sa nu bara att hela skolan var mycket bättre. Nu är hon inte där. Aha. Vet du något? Nej, men jag har hört att Alhems skola har problem med mobbningsfall. Lite som jag misstänkt från början. Att Ellen har mobbat någon så blev tvungen att byta skola. Ja, kanske det. Kanske hon inte heller ska flytta till något nytt hus. Ingen vet ju ens var det där huset ligger. Nej, hon ljuger säkert bara för att ingen ska få reda på vad hon har gjort. Ja, men jag tycker inte att hon verkar som en mobbare. Nej, hon har säkert lärt sig. Man måste ju ändå respektera den som har blivit mobbad. Ja, tänk vad hemskt för den om Ellen ska komma dit och förstöra precis allt. Ja, vi måste berätta till henne att hon inte kan komma på festen. Ja. Det är faktiskt olagligt att stjäla andras utprintningar. Hur ska jag veta att dina printningar ligger här då? Ni börjar se lite trötta ut, tycker jag. Ska vi ta och sluta lite tidigare idag? Ja. Okej. Ni får i läxa att fylla i det här som är inte ifyllt på tavlan. Det får ni göra i läxa och så planterar ni också era blomfrön tills imorgon, visst? Okej. Vi slutar för idag. Trevlig helg. Hej Ellen, vänta. Vad är det? Vi vet sanningen om dig nu, Ellen. Vilken sanning? Jag har varit på möte med din gamla klass om klassfesten. Okej. Okay. Och deras enda villkor är att du inte kommer på festen. Men det är ju helt sjukt, på riktigt. Ellen, du måste berätta sanningen. Jag bryr mig inte, ni får ha er fest. Ellen, ni vet ingenting. Har någon sagt något dumt? Vad man har sagt ska inte tro på dem. Världen är ond. Folk försöker trycka ner de svaga. Göm din styrka så inte de tar den också.